Jag heter Johan Falk, jag är mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Och jag fick nyss ett mejl från en kille som heter Jan Ainali som jobbar på MediaWiki, Wikimedia, Sverige heter det. Bra kille. Och han tipsade mig om ett skript som finns nu för tiden som gör att man kan tanka in video från YouTube till Wikimedia Commons. Och det är skitbra. Varför det? Jo, till exempel för det här. Det finns någonting som heter Flipklipp på Wikimedia Commons. Wikimedia Commons är alltså en samling med öppen media som man är fri att återanvända och sånt där. Det är inte alla grejer på YouTube som är fria att använda på det viset. Många grejer är det. Det finns många grejer på andra ställen också som är fria att använda. Men om man har det på Wikimedia Commons så vet man säkert att det här kan jag återanvända, det här får jag återanvända. Sådär. Här finns det något som heter Flipklipp och här finns det ett gäng med videor som man kan använda för flippad undervisning och det är ju trevligt. Men det är så mycket smidigare och enklare att ladda upp saker via YouTube och sköta saker där, tycker jag än så länge, än vad det är att sköta det på Flipklipp. Så jag har liksom inte gjort det. Men nu kan jag, tack vare det här skriptet, bara skriva ett par rader och sen så flupp så hamnar mina YouTube-videor på MediaWiki. Det är jättekult. Och jag tänkte visa hur det går till. Det går till så här. Att du går till den här sidan. Den heter github.com/bit/youtube2mediawiki. Och tycker att det är en jobbig adress att lära sig så finns det en snabblänk jag har gjort. Som heter så här. tinyurl.com/youtube2wiki. Och jag lägger en länk i beskrivningen här till den här projektsidan så kan du klicka på den om du vill det. Här finns det 3 stycken filer med. Och du kan ta och ladda hem alla de här genom att klicka på download zip. Så får du en zip-fil som du sparar någonstans och packar upp. Det har jag redan gjort, det är därför jag inte gör det just nu. Sen blir du tvungen att använda terminalfönster. Och det här funkar för Mac, jag vet hur det är på Windows-datorer. Man måste ha något som heter Python installerat. Det kommer som default på Mac-datorer. Säkert på Linux-datorer också, men jag vet inte hur det är med Windows. Lättaste sättet att komma igång med det här sen är att gå till terminal. Fönster. Nu skriver jag terminal här borta till höger. Det ser inte du. Och så får jag fram ett terminalfönster på det här viset. Jag gör den här lite större så det är lättare att se vad jag skriver. Och sen så ska du vandra iväg till den katalog som du laddade hem. Och packade upp den här zip-filen i. Och det har jag inte tänkt på att det kanske en del tycker är krångligt. Men då gör man så här att man skriver CD för Call Directory ett mellanslag. Sen går man till den katalog som man vill gå till. Vi ska se. Om du skriver PWD så ser du vilken katalog du är just nu. Förmodligen så är det din user-katalog. Om man skriver LS så får man se vilka filer och mappar som finns just här. Och jag råkar veta att jag har packat upp det här i Sites. Om du lägger din zip-fil i... nu ska vi se. Din hemkatalog. Var har vi Falk? Där har vi Falk. Om du lägger den direkt här under din hemkatalog så kommer du kunna skriva här CD YouTube to Wikimedia Commons. Och det är faktiskt så fiffigt att om du skriver U så där, och sen trycker Tab så kommer den fylla i resten själv. Nu ska vi se bort med det här. Jag vet att jag har lagt min i CD mellanslag Sites. Enter CD YouTube. Och nu trycker jag Tab igen så fyller den i resten. Där hoppar jag dit. Jättefint. Sen så skriver man en jättefin grej. Ska vi se, det finns ett exempel här. Gör inte det? Nej, det gör inte. Det var jättedumt. Eller jättedumt. Det borde man ju ha. Då kommer jag lägga ett exempel med i kommentarerna till den här filmen. För en exempelkod är så här. Att man skriver Python youtube2mediawiki.py mellanslag minus u. Och sen skriver man sitt användarnamn på Wikimedia. Wikimedia Commons. Minus p och sitt lösenord på Wikimedia Commons. Minus w. Sen så skriver man den här raden. Ordagrant. Och sen så skriver man in ID:t på filmen på YouTube. Och jag ska visa hur det här går till nu då. Man går till YouTube.
hittar någonting man vill överföra som har rätt licenser och sådär förstås. Jag gissar att skriptet kollar det själv, men det har jag förstås ansvar för själv också, att det hålls på det viset. Vad är det här? Har inte jag Creative Commons-licens på den här? Det var jättekonstigt. Ja, det här blir ju intressant att se om jag kan göra för det här. Vi testar. Här är en genomgång av rörelsemängd som jag vill lägga över. Tar och öppnar den och då kommer den här börja spela upp. Den tar vi och stänger. Här uppe i adresslistan här. Här finns ID:t för videon. Det tar jag och kopierar. Så. Och sen så klistrar jag in det här. Så. Sen kopierar jag hela den här raden. För det är lättare att skriva det här. Python, blablabla, massa saker. Här är mitt användarnamn, här är mitt lösenord. Så jag ändrar tillfället så att jag kan spela in en video med det utan att vara ledsen. Sen går jag till terminalen. Står i den här katalogen och kör det här lilla skriptet. Så här. Enter. Så börjar den här tugga. Tiggar gör den inte, men den tuggar och gör saker. Tickar gör den också kanske. Tick, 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 tick. Och sen så tar det ett par sekunder. Kom igen då. Och sen så tar det ett par sekunder. Under hur stor video var jag skickade över nu. Den här är 6 minuter lång. Där. Då säger den. Nu har jag laddat upp det här till den här adressen. Och den finns där och är klar och fin. Kan vi testa om jag tar den här. Och kopierar den adressen. Tar en ny flik. Kollar. Så finns här nu. Tada! Min video om rörelsemängd. För fysik 1. På Wikimedia Commons. Det här är ju så fatta vad bra. Det här gör ju att jag kan använda videor bättre. Typiskt bra. En bra grej när du har gjort det, om du vill, är att du tar och redigerar den här filsidan och lägger till en kategori här. Nu ska vi se. Och jag tänker lägga till den här kategorin. Du får gärna lägga till andra kategorier som är bra. Jag kan inte alla bra kategorier ännu. Men här står det då. Category Flip Classroom Videos in Swedish. Så är det lättare att se vad det här är för någonting. Lite lättare att hitta dem. Sammanfattning. La till en kategori. Added category for Swedish film. Flipped Classroom Films. För det är en engelsk sida tänkte jag säga. Det är kanske. Det här ser ganska svenskt ut. Ah, ja, strunt samma. Mindre ändring tycker jag att det är spara. Visa förhandsgranskning är alltid bra att göra om man gör någon substantiell ändring förstås. Men lägga till en kategori ganska rakt fram. Så har man lagt upp en video på Wikimedia Commons. Det är ju halleluja och sånt där. För någon som mig som har, jag vet inte, några hundra videor på YouTube. Varav säkert hälften platsar på Wikimedia Commons. Och jag har lite mer allmänt intresse. Nej, hälften, en tiondel. Så är det jättebra ju. Och kanske för dig också om du hittar något som du tycker är användbart. För det här, om video har den här symbolen, Creative Commons. Då kan du skicka över dem på Wikimedia Commons. Det är helt okej. Så att det behöver inte vara du som har gjort videon. Folk som använder Creative Commons tillåter att man återanvänder videor. Så, hoppas du tycker att det är användbart. Tack till Jan. Tack till vem det nu är som har gjort det här skriptet. Det ser ut som, jag vet inte, någon som kallar sig för Bit. Säkert en trevlig person. Vi kan säga tack till honom eller henne också. Ja, whatever. Tack till den personen i alla fall. Vi ses i en annan video. Ha det bra. Hej då!